Det var vid 23-tiden igår kväll som det började brinna här i Blå huset nere i hamnen i Norrköping. Ett hus som innehöll bland annat swingersklubben Adam och Eva. Ja, precis. Och jag kan inte betala hyran eftersom jag inte har några pengar. Är det så jävla svårt att förstå? Vem fan sover? Jag sover inte. Men om du vill sova så kan du fortsätta sova. Det här är ett rum helt utan fönster. Jag vet inte om man har dark room i swingervärlden, men mörkt är det i alla fall. Klart man har. Här brukar min mammas kista stå i vanliga fall. Ja, men här står ju kistan. Ja. Den tar vi bort om inte ni vill ha den att leka i. Men jag skulle jättegärna vilja öppna till jul. Vi har ju den stora premiären här på Arbis med galamiddag och show och allting. Det är drömmen. Är alla killar här eller? Det skulle vara coolt att vara med och skapa någonting som det inte blir moralpanik. Nu har de planer på att hyra in sig på Arbisteatern. Jag vill inte ha något sextempel i Norrköping. Heja kåta människor!